Alltså det roligaste var ju att träffa dig. Nej, men det är ju alltid intressant att prata med någon som är intresserad av att lyssna. Och... Ica i rutan, Icas tv-kalas och så blev hon Findus med hela svenska folket, Ica Nord. Vad häftigt att få träffa dig. Tack, ja. Häftigt att få vara jag. Du, hur ofta blir du påminn om dina tv-äventyr idag egentligen? Ja, alltså rätt ofta, och antingen så kommer de ihåg mig eller så kommer de ihåg Åke. Just Åke det. Åke mest kanske. Är Åke kändare än vad du är? Ja, tror nästan att han har en större following. Men det var en del som var rädda för dig också. Ja, det är fullständigt obegripligt för jag är en tönt. Och så får vi veta var Åke är idag, varför du försvann från tv-rutan och vad du gör idag. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast. Hold on.